Hij had een harde bil op zijn nummer. Ja, dat had hij dat. Maar dat moet maar meten, hè. Dat is prima. En dat is zelf. Ja, dat is wel. Heel interessant. Dat is nice. Ik ken hier een Bullshit. Men då när prins Bernhard smang, då steg upp hos Sankt Nils Torp. Då smang jag jävlar in. Sen 3 minuter så gick vi i land. Det är mer pressad kamera. Den sa han är mycket bättre. Mycket av röstet som kameran. Det gäller dig också. Thank you.
upp den så här adressen så jag ställer upp en fyra. Det räcker där. Jag ringer utan när vi har på ordning här så vi vet vad vi jobbar med. Det är bara så att det inte smäller igen riktigt.